Hur är man svenska teknolyft? Semi trailer traction elevator. Ett Kopparvägen 40. Kolla en lapp på dörren så får du se varför den är öppen. Ingen råk. This is a traction elevator, but it's very slow. Så håller på med sin knapp. Who is playing with that button? Jag har hört det förr för. This car has been renewed. Very beautiful. Check out the dividers. Bad memory. Check this out. That's it.